Ja, jag har alltså ett bett med Mattias. Där Mattias får 100 gånger pengarna om Arsenal vinner Premier League. Och jag får 50 gånger pengarna om Arsenal hamnar utanför topp 10. Det här... jag, tror fortfarande... jag tror fortfarande på vinst. Det här är alltså mitt bästa bett genom tiden. <laughs> Hej och välkomna till veckans avsnitt av Stryktipspodden. Idag har vi med oss Fotbollskanalens expert, Mattias Liss. Hur är läget? Det är fantastiskt. En ära att vara med i denna prestigefyllda podden. Hur är det? Andra, andra gången, va? Ja, andra gången. Framförallt är det ju trevligt att ersätta Bengan också. Ja, Jag hörde att, han, hörde att han tröttnade på de här stående raderna och flydde i landet. Ja, herregud. <laughs> stående rader. Simon Dyban Lindell, vad säger du? Har du haft Ja, det har jag. Om stående rader. Om små system som vinner miljoner när man sitter och kämpar med de här kupongerna dag ut och dag in. Vad är det som händer? Va? Ja. Ja, ja herregud. Eh, och för ni som inte vet det så är det som så att eh, det räckte inte med kallduschar längre för Bengan, utan han var tvungen att fly i landet så han tog en två dagars på spa i Budapest för att komma ifrån det här nu och ladda om batterierna. Så det är därför inte han medverkar i veckans podd. I helgen var det alltså två små system igen som vann. Ja. En, en, en 64-raders. Det var en 96 kroners och en 32 kroners ja. och han som spelar för 32 kronor eh, sa, jag trodde det stod 1 800 kronor först, men det var visst 1,8 miljoner. Han var svinnöjd med 1,8 på åtta, liksom. Tusen. Ja, ja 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 Och 96 radan sa jag att, jag har ändrat upp min strategi lite här nu, så jag följer inte ens matcherna. För det går så jädra dåligt! Och sen bara klickar han in, loggar in på Svenska Spel, ser sin sjusiffriga belopp. Ja, det är festligt. Ja. Så nu, jag ska faktiskt lära er nu hur man gör den bästa stående raden som möjligt. Ja. Det finns en del regler att tänka på det så man får det precis så bra som man vill ha det. Ja, vi sa väl det, att vi ska... Vi ska... Vi, vi ska göra ett, ett, ett sånt riktigt tio veckors system här nu i den här podden. <laughs> <laughs> Dagens matcher tar vi inte så stor, <laughs> så mycket hänsyn till, utan eh, vi gör ett system nu så hörs vi om tio veckor. <laughs> det, är som, det är som ni brukar säga i podden, här, att det är ju ett maraton, det är en jäkla grind där med stryktipset, så tio veckors eh, känns ju faktiskt alldeles utmärkt. Då. <laughs> Fullt rimligt. Ja, exakt. <laughs> uh... Men du Mattias, eh, hur har ditt stryktipsår börjat? Eh, stryktipsåret har börjat väldigt bra. Eh, redan årets första dag faktiskt fick jag 13 rätt med fotbollskanalen. Och det gav ungefär en kvarts miljon. Eh, och nu, detta är ju första februari så jag tänker att jag sätter 13 rätt den första varje månad. <laughs> Vilken tur du har att lördag ja. igen är den första. Du skjuter Exakt. fram löningen en vecka kan man säga. Ja, precis, precis. Sen får man ju dock säga att jag har gått lite sämre på vissa bett. Jag kan ju outa mig själv som den personen som har Arsenal-bettet med Dyban. Att eh, det här med 50 gånger pengarna på under halvan och allt vad det var. Och det ser väl inte lika bra ut. Ja, jag har alltså ett bett med Mattias. Där Mattias får 100 gånger pengarna om Arsenal vinner Premier League. Och jag får 50 gånger pengarna om Arsenal hamnar utanför topp 10. Det här... Jag tror fortfarande på vinst. Det här är alltså mitt bästa bett genom tiderna. <laughs> ja. Jag har ja, sagt det... att vi ska göra något roligt för pengarna. <laughs> det finns väl något hamburgerbett där också någonstans där det var bra, men... Här så... Det var också bra. Hörde du det, Vi skulle alltså vad att jag inte kunde äta. Hur många cheeseburgare var det? Ja, vi alltså? nio, nio cheese på fyllan, eller Nio cheese <laughs> fick jag i mig. Eh, rätt enkelt också. Jag hade <laughs> kunnat några till. Hold my beer <laughs> sa du bara. <laughs> ja, precis. <laughs> fick, fick man en frirulle en lördag där för man åt lite cheeseburgare. Ja, ja. Ehm, kul kupong den här veckan. 13 miljoner i ackpott. Den här rundan är rätt svår. Så nu ska, eller svå, svåra runder det är då de här småsystemen vinner i och för sig. Men, men i, år ska, i år, den här veckan ska vi knäcka dem. Nu ska ja. vi ta dem. Nu jävlar. Denna eh, helgen ska det vara bättre med 3000 system än med 32-kronors. Ja, det är tanken. Ja. Det är tanken Den här gången vinner Goliath Ja, <laughs> ja det är vackert. Vi, vi gör som så att vi hoppar på kupongen direkt här då med Liverpool mot Southampton. Mm. Ja, det är ju ganska svårt att gå emot Liverpool för dagsläget. De är kör överallt och alla hela tiden och det spelar ingen roll hur, hur de spelar egentligen. De lyckas alltid ett sätt att vinna på. Nu... Eh, vann de ju i veckan mot West Ham med 2-0 och skulle de vinna även här så har de tagit 20 raka ligasegrar på hemmaplan. Vilket är ju ett helt otroligt facit. Nu får de ju klara sig dock utan Mane och Klein. Klein är inte så viktig i och för sig, men båda de två har ju förflutet i Southampton, vilket även Lalana, Lovren, van Dijk och sitt Chamberlain har. Så det blir lite intressant för dem att möta sin gamla klubb. Och samma gäller ju Danny Ings som är stekhet i Southampton. Han kommer ju från Liverpool. Det här, det här är två klubbar som har haft mycket utbyte med varandra genom åren, med andra ord. Främst är det ju Liverpool som har plundrat Southampton. <laughs> ja, exakt. <laughs> Men... Tänk om Southampton hade haft kvar sina spelare sedan så de har sålt senaste fem åren. Vilket lag de har haft. De... Ja, de hade, hade kört Mane och Van Dijk för kvar. Det var ett mm. ett jävla lag. Det kan man lugnt säga. Ja. Men! Visst, Liverpool i all ära, ska såklart vara storfavoriter på Anfield, men Southampton, vilken uppryckning, vilken form de har, vilket lag! Kan, kan, det, inte, kan det inte skrälla till lite här? Kan man inte få med krysset? Det är, ju, det är ju lite svårt att se att de ska lyckas skrälla med tanke på att Liverpool har 19 raka hemmaserier i ligan, men samtidigt så det är inte alltid Liverpool imponerar speciellt mycket spelmässigt och de kan ju inte bara fortsätta att vinna och vinna i all evighet. Någon gång måste det ta stopp. Exakt. Uh, och 15 som du säger har ändå spelat ganska bra de kan trivas ganska bra på att ligga lågt och sen slå långa bollar på Shane Long och springer på allt. Har Polen lite sämre dag? De har inte det här flytet där de skjuter i egen stolpe utan de skjuter egen stolpe och in i mål. <laughs> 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 som mot västern här nu senast. Eh, kanske få en liten straff emot sig. Kanske Trampa lite snett. Då har Satampton chansen här känner jag. Jag tror krysset är en, en riktigt rolig rensare. Ska, ja. ska vi, Timman, du sköter ju systemet här. Ska vi, ska vi inleda ja. med att kryssa i det, ja. Här, det här? Ja, men jag tycker då Ser man till sträckprocent och så så är krysset lite attraktivt. Det måste man ändå säga. Alltså Så jag tycker en, absolut att vi tar en, det, med på vår lilla early bird här. Krysset är alltså ner mot 10 här nu och då tycker jag att det är, det är intressant. Just för att Liverpool mm. kanske inte har alltid imponerat supermycket spelmässigt men ändå lyckats genom individuella prestationer stå det ta ta poäng vinsterna. Men mm. vi ska inte glömma eller att de var ganska nära på att tappa poäng när lagen möttes på St. Mary's i höstas. Då hade ju den Ings ett jätteläge vid ställningen 2 till slutet av matchen. Så att, så att, 15 har ju pressat liv på linnan Det var en en sån här klassisk Liverpool-vinst den här säsongen, där de inte riktigt varit värda att ta tre poäng, men ändå eh, kommit undan. Och, eh, mm... Ett kryss. Bra start. Bra start. Det är mm. hoppar vi vidare till en eh, riktigt eh, lurig match här. Manchester United mot Detta Wolves, som imponerar mer och mer. Detta, Wolves! <laughs> ja. <laughs> ja. Ja, men visst. Eh, United spelade alltså Ligakuppen här då i onsdags. Retur mot eh, Manchester City. Lyckades vinna den matchen faktiskt med 1-0. Trots att de var i, i kraftig ungning får man väl säga. Stora delar av matchen. Eh, Matic, Matic blev utvisad också. Med, vad var det? En kvart kvar eller någonting. Um, men. Här får de in Bruno Fernandes, Mattias. Vad säger vi om honom? Vad har vi, vad har vi på Bruno Fernandes? Jag tror att han kan vara ett riktigt bra nyfärg, Framförallt allt eftersom det behövs i mittfältare, speciellt nu när Matic är avstängd, McTominay och Pogba är båda skadade. Det har inte riktigt räckt till på mittfältet, så han kommer säkert göra mycket nytta. Däremot så tror jag att United har lite problem offensivt, för när Rashwood är borta, då får de ju spela med Donald James, Martial och Greenwood, Men kanske att Mata kan komma in. Och det är ingen jättestark kvartett. Det är inte många lag i Premier League som har en sämre anfallströja, skulle jag vilja säga. Kolla vilket, uh. kolla vilket Premier League-lag som helst. Kolla på Norwich. Pucki skulle ju bara gå rakt in här. Uh, ja, han hade Puckie, väl fått slå går in i vilket lag som helst. <laughs> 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 Nej, men det är faktiskt rätt, det är rätt otroligt att United kan ha en sån svag anfallsuppsättning nu när Rashford är skadad. Eh, med tanke på klubbens storlek och pengarna som finns och hela faderuttan. Och, så. Oavsett, hur, oavsett hur det har gått innan känns det då lite märkligt med att både Lukaku och Sanchez försvann i somras. känns det som att Lukaku hade kanske gått in i den trion. Det kan man säga. För att uttrycka sig lite försiktigt. <laughs> ja. Eh, om vi går över till Wolverhampton då. Om man kollar på deras eh, uppsättning anfallsspelare så ser det lite mer intressant ut. Ja, jämf om jämför man det här med Uniteds där framme så, så känns det nästan Jota, så tror det som de tre stora i Barcelona där Neymar, eh, Messi och eh, Suarez sprang omkring på topp. <laughs> Tungt för United att möta Neymar, Messi och Suarez här nu hemma på... <laughs> ja, ja. Det, kan det kanske var lite är... hårt mot, mot Martial, och, och, och James och Greenwood där, men eh, det är näst, nästan. Sen <laughs> får man ju säga att äh, Wolverhampton har ju bara vunnit en av sina sju senaste sista tävlingar. Men å andra sidan så imponerade de jättemycket mot Liverpool. Det förtjänar de ju inte att förlora faktiskt, äh, den här matchen där. Så att äh, kvaliteten finns ju onekligen. Och ja. äh, Wolves har ju senaste två säsongerna haft en tendens att göra sina bästa matcher just i sådana här borta matcher mot bra lag. Nu säger jag inte att United är i sitt SC på något sätt, men det är i sådana här matcher som de ändå har lyckats höja sig i en nivå och, och, och ta poäng ofta. Nu kommer jag ju också här eh, säkert göra så att den här spelaren ju både mål och assist och allt möjligt, men för, det är ett svaghetstecken att United spelar så ofta med spelar en spelare som Lingard. Det syns ju en del på Twitter och sånt att han har gjort färre sist i år än både Allison och Mustafi. De senaste sex åren har han gjort färre poäng än Adam Johnson som suttit i fängelse de senaste tre åren. Och han får ändå chans på chans på chans, men han är ju helt röten varje match. Han kom ju in mot City här nu och gjorde några bolltapp som höll på att straffa sig riktigt hårt. Och Solskär var ju helt... Han var helt kolerisk på bänken alltså. Jag har aldrig sett honom så upprörd. Den mest upprörda norrmannen någonsin. Ja... Uh, nej, men vad säger ni? Vågar man plocka bort United helt här och mm. spela X2? Ja. ja, jag tycker att det faktiskt är ganska bra. Jag tycker jag 49% på United i 2.22 och dessutom så känns det ju inte som att vi har jättemycket kärlek till United med vårat snack här så det är väl en glasklar X2a just nu jag var på early birden. Ja, det kör det vi. Snyggt. Match nummer tre här, Bournemouth mot Aston Villa. Jajamän. Ja, den ser väldigt, väldigt intressant ut där i botten. Det är ju två lag som verkligen behöver poängen. Du har ju Bournemouth ligger ju under strecket, men det är ju svin-tajt omkring. Det är ju faktiskt bara sju poäng som skiljer de som ligger näst sist mot tian och Arsenal till exempel. Så att det är verkligen tajt. Bournemouth har ju hela säsongen haft en enorm motor med skador. Och återigen så är det ju flera spelare som saknas. De kommer ju förklaras utan Junior Stanislas, Joshua King, Charlotte Daniels bland annat. Så att eh, det är ju inga optimala förutsättningar för Eddie Howe på något sätt. Rent spelmässigt har de inte imponerat heller alltså. Det ser inte speciellt bra ut. Det har varit riktigt usla, mot måste jag säga. De, jag, jag såg deras fa kuppmatch mot Arsenal som bara slutade 1-2, men de var ju liksom... Det var ju inget snack i den här matchen. Arsenal Nej, det... var ju mycket, mycket bättre alltså. I första halvlek i alla fall. De vann ju senast hemma då mot Brighton med 3-1. Ja, jag, ju... jag har inte lyckats släppa det riktigt än faktiskt, hur de lyckades vinna den mm. här matchen. Det var ju totalt orättvist också. Det var ju inte, ingen bra match för bonus sida heller egentligen, bara att de var effektiva då. Mm. Uh, Astoville alltså är väldigt intressanta tycker jag, för att de har en hel del förändringar. Alltså, de har ju väldigt problem med ekonomin. De har ju värvat enormt. De värvade ju för ett par miljarder i somras. Uh, och det har de inte pengar för egentligen. Hade Financial Fair Play funkat ordentligt så hade de kanske blivit utslängda för länge sedan. Men eh, nu har ju de ju fått skador på Mackin och Wesley och Tom Heaton. Så då har de ju värvat in Drinkwater, Pepereyna och Samata då från Belgiska ligan. Eh, nu tyckte jag Pepereyna såg ganska dålig ut faktiskt i sin debut och eh, i veckans Lea semifinal så fick ju faktiskt Örjan Nyland stå i mål istället. Och han var riktigt bra. Så eh, satsa på Nyland. Goe, goe, Örjan. Det är för få Örjan i Premier League tycker jag. Där har vi ännu en... Uh, Kolerisk norrman. <laughs> för övrigt. <laughs> Nej, men, uh, ja, men Samata blir intressant. Uh, Schenk, Genk, Schenk kommer han ifrån och har väl gjort en hel del mål där. Mm, precis, precis. Uh, och alltså Villa var ganska bra tycker jag mot Leicester nu uh, senast. Och Greglish dominerade som vanligt på mittfältet. Jo. ja. Ja, men det, det, den, den här känns väl... Man gillar ju Aston Villa lite här. Eh, sett till hur laget faktiskt har sett ut de senaste eh, två, tre matcherna. Absolut, absolut. Jag är faktiskt lite mer inne på Aston Villa. Samtidigt så kan man ju också säga då att Aston Villa har ju inte varit speciellt bra på bortaplan under säsongen. Så Nej. att det är... Ja, det är väldigt, väldigt, väldigt svår match. Mm. Men jag skulle väl säga, jag är nog mer åt Aston Villa än åt Bournemouth. Mm. Hur, känner, Men, hur känner ni? Ja, alltså man kanske ska inleda med en, en helgardering här och sen eventuellt titta på någonting om, om det blir för dyrt. Ja, det jag tycker, är, jag känns, tycker jag känns rimligt. Ja, det är, det är faktiskt lite intressant att Villa har ju bara vunnit två bortamatcher hittills och Bournemouth har bara vunnit tre hemmamatcher. Så att ja. Det är en otroligt viktig match. Det är ju lite av en sexpoängsmatch, får man säga. Det är två lag som... När den här säsongen summeras så kan det vara en sån här match som avgör allting, så... Och det här fattar ju Bournemouth också, så... De kommer ju knappast lägga sig platt. Så... Vi kör en helgardering, och sen får vi utvärdera. Ja, det låter rimligt. Absolut. Match nummer fyra då? Crystal Palace mot Sheffield United. Ooh. Crystal Palace. Ett lag som har fått alldeles för många poäng sett till hur de har sett ut. Hur många, hur många, för många poäng har de fått, eh, Timman? Ja, precis. Vi frågade Statsky här. De är alltså sju poäng över expected points när man eh, kollar in på det. Och eh, det är mycket. Hade de inte haft de poängarna, då hade de legat ruskigt pyrt till. Mm, då hade de inte kunnat hota Arsenal i ligan. <laughs> <laughs> Nej. Nej, precis. precis. Nej. Så är det. Det är väl en sånt där lag som har inte spelat så bra, men ändå lyckats få med sig poäng genom ett hyfsat tight försvarsspel och individuella prestationer av Zaha och sådär. Mm. Ja, men det är väl framför det man kollar på, på de här statsen här, är att de har ju släppt in mycket, mycket färre mål än vad de ska göra. De har släppt in nio mål färre än vad expected goals against. Mm. Sen framåt har de gjort, gjort så många mål som de ska göra, mer eller mindre. Så mm. det är, det är Defensiv, det är Defensiven som de har turat om man ser om man kollar på modellerna. Det är inte så konstigt att de har gjort ungefär lika många mål som de ska göra eller för de har gjort näst, flest, näst minst mål, antal mål av alla, alla lag i serien. De har bara ja. gjort uh, 22 baljor på hela säsongen. Så att, ja. det är mm, ju, nu har de ju lånat in Sänk från Everton för att han ska lösa den målknuten men han är väl kanske ingen frälsare direkt. Nej, och sen när man springer in i där Sheffield United som har haft en extremt bra defensiv eh, sista tiden här och spelat väldigt målsnåla matcher så eh, kanske det behövs mer än bara honom för att lösa den här matchen. Sheffield United har ju faktiskt bara förlorat två bortamatcher på hela säsongen och det har varit mot Liverpool och Manchester City. <laughs> så att eh, det är ett hyfsat facit för en nykomling. De, den där alltså, matchen Sheffield... mot Manchester City där, det var, ju, det var ju den omgången på europa tipset där när jag var, var ensam på 13 rätt i pausen där när det stod 0-0. Men sen... Sheffield United hade ett bortom mål i första halvlek då, jag hade ju ett kryss där. Det var krysset som jag var ensam på. Men oh. City lyckades ju vinna med 2-0 till slut och så så det blev ju 13 rätt och, och en, en kvarting in där i alla fall. Men mm. han var spännande där i paus när det stod 2,5 miljon på kontot och de bara skulle hålla ut 45 minuter till. Oh. Det, hade ju, det hade ju inte varit supersjukt om Sheffield United hade fått med sig en pinne den matchen. Om man såg Nej. till chanserna. för Sheffield United skapade faktiskt en, en hel del där och City var ju inte jätteöverlägsna. Så... men vilken jag... säsong Sheffield United har haft, seriöst. Verkligen. Jag kan, jag kan tänka, om, om, man, om man ser tillbaka, det finns ingen i den klubben som man kan drömma om att de skulle lyckas så här bra, spela så bra och ta så här många poäng. Så... Här, här känns det ju som klar fördel, Sheffield United, och det ser också ut att bli fint värde på tvåan här. Folk gillar ju Crystal Palace. Och de verkar inte riktigt ha förstått Uniteds storhet. Alltså sträckat, just nu är Chris alla sträckat 1% mer än Sheffield United. Men United ska ju vara favorit i den här matchen. Mm. Mm. Uh, jag, jag skulle dock säga att krysset känns som det borde följa med för att Sheffield uh, United har ju, de har alltså kryssat i sju av sina tolv bortamatcher. Plus att Chris Palace har spelat oavgjort i fyra av sina fem senaste i ligan. Så det är två ganska kryssglada lag. Ja, ja. Nej men det, det, det är ju en förmodat målsnålmatch vi, vi pratade om det innan, Timman och jag, att underspelet här är ju... Under två och ett halvt mål står liksom i runt 1,50. Så... Mm. Ja, ja, ja. Då blir ju krysset så då, intressant. Så, så kryss två landar vi då, eller var... det, det, det gör vi. Det, det, det gör tycker vi. jag. Bra. Vi hoppar vidare till match nummer 5 då. Newcastle mot Norwich. Newcastle. Newcastle är väl ännu ett sånt lag som uh, har fått alldeles för mycket poäng jämfört med vad de borde. De är ännu värre än Christer Pallers! Ja, de slår har också. Newcastle slår världsrekord i för många poäng. 130 poäng mer... Nej! 13 <laughs> poäng! <laughs> Fortsätter de i den här takten så kan det vara 130 poäng när säsongen är slut. Här har de alltså 13 poäng över expected points här. Det är ju helt sinnessjukt. Och oh. här är de faktiskt enormt överstreckade också. Står i 61% procent. Oh, som säger 2 2 det är, det är Vad är det som händer? Men alltså, de, de måste ha uh, fångat många hjärtan här bland svenska folket. Uh, alltså, sina det är ju... Senamål. Den matchen ja, det, borta mot uh, Everton är väl något av det sjukaste som har skådats ändå. De, de går alltså under med 2-0 i 90 :e minuten. Och lyckas hitta 2-2. <här> <här> Efter att en mittback går upp i två mål på övertid. <här> ja! <här> det är ju helt stört. Och sen att de matchen innan gjorde mål i 94 mot Chelsea också för att vinna med 1-0. Ja, ja, ja. Så, så de har ju tre raka mål nu på övertid. Och sen visar de väl egentligen sitt rätta ansikte i fa kuppen nu hemma mot Oxford, Ligue 1-laget, där de inte lyckades göra mål och det blev 0-0. Så... Trots en bra 11 faktiskt. De ja, faktiskt. Lag. Faktiskt. Så det, nej men Newcastle gillar vi inte. Vi gillar inte Newcastle. Ursäkta Jag ju giganten, säga. men... men, men <laughs> <laughs> giganten säger alltid... Man åker inte till St James' Park och hämtar hem tre enkla poäng, säger han ofta. <laughs> <laughs> Nej, det kan väl ligga något i det, men... Sen är det ju, de har de ju kommit lite fel med sina värvningar också. Joel Joelinton hämtades ju in för stora pengar inför säsongen och han har gjort ett ligamål än så länge. Mm. Sen gjorde han ett mål mot Rochdale också i cupen, men det är väl knappast värt investeringen. Nej. Nu, nu har de lånat in faktiskt Bentaleb från Schalke, då, som spelade i Tottenham förut. Mm. Men det så. behöver de göra för skadelistan är väldigt lång Newcastle. De har ju i stort sett en hel startelva på, uppsatt på, på skade, skadelistan. Samtidigt skulle inte jag säga att det är det inre mittfältet de behöver förstärkning på. Så jag tycker det är en liten värvning. Det är ju offensivt de behöver få det att lossna. Så att... tycker du ska ringa till eh, <laughs> sportchefen. Mike Ashley. Ja, och, och lite, jobba lite som konsulter Förklara för jag, dem. Jag läste att, eh, att det var på väg att säljas Newcastle. Att det var någon som var god för 3,2 miljarder pund eller någonting som var lite sugen på att köpa laget. Det är lite synd att giganten inte fyllde 50 år för då hade jag, då hade jag ju köpt det till honom. Då hade jag... <laughs> ja, det. jag vet inte vart jag läste det, men jag läste det på Husgård. Vad du. tror ni giganten hade sagt om man öppnade paketet och där i ligger Newcastle? <skratt> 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 Här får ja, det. Du. Det har kommit en tår eller två, det tror jag. Det ligger en spelare där i eller någonting. hit. Emil Kraft kan komma hit och lägga sin kartong. Kjell vi ligger där rakad själv vi ligger i. Ingen... Nej, ja, ja. men ja, om, vi, om vi går på vi det andra laget så här så. Så Norwich har ju under en längre tid nu stått för bra prestationer. De har alltså. De slog ju Burnley nu i fa gruppen De hotade Tottenham borta och var helt klart värda poäng. Förlorade ändå mot 2-1. Och innan dess vann de mot Bournemouth, viktig, viktig match med 1-0 och har liksom kontinuerligt stått för bra, för bra grejer. De har också och... hämtat in spelare nu under vintern. De har hämtat in både Duda och Rupp från den tyska ligan. Mm. Som är två bra mittfältare då. Så att... mm. Både krysset och tvåan är ju intressant här, eh, låg procent. Men framförallt tvåan tycker jag. Det behöver inte, absolut. Norwich är ett sånt lag som inte kryssas så mycket. Det blir ofta en hel del mål i deras matcher och därför tycker jag ju att tvåan är en riktigt intressant skrällspik till just nu under 20%. Ja, det är ju verkligen. Jag gillar den också. Det är ju som alltid när det är en spik på runt 3,50 så är det klart att den är ju skrällbetonad, men här finns det ju verkligen mycket som tyder på att det kan ske. så att jag ser ju framför mig här nu eh, att det här, eh, den här matchen tickar ändå 0-0. Eh, det kanske står 1-1. 89 det behöver den här tvåan och Norwich får straff. Pucky går fram och gör 2-1. Det, det, det är min målbild med den här matchen. Men... Ja. <laughs> ja det. Nej, jag tycker den är en vacker. Målbild. Specifikt. Jag tycker, jag tycker att det får bli, bli Early Birdens eh, så kallade chansspik här. Ja, Håller du med? Vi, ja, jag, jag är helt på. Helt på. Ja. sätter jag oss på. on the pucky pook, train. Mm. Och så hoppar vi vidare till match nummer 6 då. Watford mot Everton. Jajamän. Ah, yeah, mm. Vi har ju alltså i Watford en... Vad heter han nu igen? Deras nya tränare. Carlo... Eller vad sa du? Watford? Ja. Ja, uh, Nigel Pearson. Nigel Pearson ja. Sen när han klev in så har det ju hänt grejer i Watford. En eh, jumboplats har ju förvandlats ändå till... Nu ligger de fortfarande under strecket. Till, till näst jumboplats. <laughs> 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 ja, till näst jobbar jag. Men poängmässigt så har vi lika många poäng som West Ham har precis över strecket och har alltså bara två poäng upp till Brighton här nu som ligger eh, tre platser över strecket liksom. Så, så eh, jag skulle ju absolut eh, tro att Watford kommer klara av det här kontraktet för just nu är de ett mycket, mycket bättre lag än övriga lagen som är inblandade i den här bottensliden. Och hemma på Vica... Hur uttalar man det här då? Vicarige? tror jag. Vicarige? Fast nu sitter jag bara och chansar i och för sig. Jag har ingen aning. <laughs> Vicar... Jag säger alltid... Jag, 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 jag drar ju allting med svengelska. Vicarage Road har de ju <laughs> faktiskt inte förlorat på många, många matcher på raken. Och Njagge Persson har väl inte varit med om att förlora på sin hemmaarena än. Um, så... Uh, Everton då? Vad säger om de dem? De har alltså lite skador och grejer. Rikalison är väl, för det första har man fått ett bud på Rikalison på en 800 millar från Barcelona och för andra mm. så är han skadad. Han kan kanske delta, han är i träning så det är lite mm. oklart. Han vill nog gärna delta för det är ju ganska gamla klubb han möter. Han köptes mm. ju in från Watford. Sen så har de ju också problem då med Sigurdsson och Iwobi och kanske framförallt Carvert Lewin som har varit riktigt bra under Ancelotti. Mm. Det är ju Carvert Lewin som har stått för de flesta målen under Ancelotti. Absolut. Så, här skulle då, alla de här spelarna inte vara med, då är det tungt för Everton. Då tappar de ju mycket spets framför allt. Precis. Det är inte, jag vet att eh, den matchen mot Newcastle, de fick 2-2, och, och dominerade de ju ganska fullständigt. Och då var det ju Kavett-Lewin eh, som gjorde mål ihop med faktiskt Moise Keane som gjorde sitt första för klubben, sen han kom in då i somras. Mm. Men det är ju ganska svagt att släppa in två på övertid. Det visar ju en del att de är ganska skakiga. Ja. Så att, det är nog ingen favorit att hålla i handen heller direkt. Nej, alltså jag, jag, är, jag är lite mer sugen åt på, på Watford här på Everton. Mm. Det är väldigt jämna väldigt jämn match. Everton liten favorit. Mm. Ja, lite överstreckade just nu också. Mm. Ska, vi, ska vi? lite för att... Ja, men alltså, ja, jag tycker att vårt vad kan vara rätt rolig chansspik på en system, men om vi har lite pengar över så är väl ett kryss intressant, känner jag. Mm. Watford har ju vunnit tre, tre år i rad här på Vicarage Road mot Everton. Mm. Eh, med uddamålet målet då, det har ju varit jämna matcher hela tiden, men. men Everton har ju ofta svårt på bortaplan. Det är sällan de briljerar när de spelar borta. Mm. Ska vi köra ett kryss eller ska vi hitta? Jag kan tänka mig att slå till med ettan. Får vi se. Ska vi köra spiken? Jag, jag, jag tycker fasen vi gör det alltså. Ja, jag det. kul, roligt. Nu har vi, för vi har inte så många spikar så. Nej, <laughs> vi måste börja. Börja <laughs> hålla nere kostnaderna här. Mm, exakt. Vi, vi går ja. vidare. Match nummer sju. West Ham Brighton. Riktigt ångestmöte får man säga. Där måste väl nästan Brighton vara tvärtom mot. Newcastle Palace, det känns som att de har tagit alldeles för lite poäng sett till hur de har spelat. De har ju ganska bra de fotboll. Har, de har sprungit fruktansvärt kallt om man kollar på expected-tabellerna. De är 7,5 poäng under, mm. under vad de ska ha då så att säga. Ja, det förvånar mig inte. Jag tycker de har spelat bra hela tiden Nu Graham Potter. har verkligen förändrat klubben nu. De är ju och det har de inte gjort innan direkt. Det verkar som en omöjlig uppgift att få Louis Dunk att kortpassa, men det har gått bra. <laughs> och, och då ligger de ändå före, före West med i tabellen som har haft, haft lite tur då. De har haft mm. tre poängstur kan man säga, om man kollar de här tabellerna. Och, och det är ju, alltså senaste matchen mot, mot Bournemouth då, då var det ju faktiskt Brighton som dominerade ganska kraftigt. Men det blev ändå förlust med 3-1. Och nu behöver de ju plocka poäng för de har ju bara två poäng ner till nedflyttningsplats så att spelar ju ingen roll mm. att de har spelat jättebra fotboll om de inte tar några poäng. Jag har ju fallerat på Brighton på många, många stryktjupskuponger den här säsongen där jag har eh, trott att de ska vinna matcher och sen så har de inte gjort det. Men kollar man här nu alltså. Det här är en helt jämn match. Oddsen helt jämna. Så är ändå West Ham Usla, usla West Ham. Usch! <laughs> Favor Stora favoriter, nästan 50%. Och oh. eh, det är väldigt svårt att köpa. Som då, David Moy har ju inte... I början tyckte jag att det såg lite bättre ut, framförallt defensivt. Där de har tajtat till det och släppte inte in så mycket mål som de gjorde innan. Men nu är det nästan tillbaka på samma... Det är... Det, det, just nu är det inget bra lag West Ham. Jag gillar Brighton mycket, mycket mer här. Och just nu Brighton 24%. Det är ju hyperintressant tycker jag. Ja, sen, sen har ju okay. dessutom West Ham, de har ju spelat tre matcher sen eh, Brighton spelade sin senaste match. Om man ja, mycket, mycket fin kommentar till man. Alltså, de har matchat svårt. Eh, eh, Brighton har faktiskt inte spelat då den här tunga förlusten mot Bournemouth där de var spelmässigt bättre. Eh, 21 januari och mm. efter 21 januari, alltså West Ham spelat först mot Leicester borta, torsk 4-1, så gjorde den här totalt horribla insatsen i FA-cupen när man ställde upp med, ett, med en bra 11 mot ett BB-tornet West Bromwich. Där West Bromwich också fick rött kort och ändå lyckades förlora med 1-0. Och så nu senast då i onsdags senast hemma mot Liverpool. Torsk 2-0, inte mycket att säga om. Så den har ju matchats betydligt hårdare här nu. Väldigt, väldigt tätt mellan matcherna för West Ham. De här faktorerna tycker jag talar för en spik 2. Ja, det är ju ja, alltså, en det... jätteintressant spik två värdemässigt också. Helt mm. klart. Ja, ja, Trorligt, ja. Jag, jag, jag övertalar mig själv här nu. Ja. ja. Den är och Vi... klar. Men ja. med den brasklappen då att du alltid torskar på Brighton. Det är den lilla brasklappen ja. så det får man ha med sig när man följer det här systemet. Ja, men det här är fint. Vi börjar gå in i spiklandet här. Tre mm. raka spik nu. Vi kanske har lite oh. pengar över så vi kan götta oss med något i slutet. Det är inte bara tre, tre raka spik. Det är tre raka intressanta spik. Ja. Ja. Lågprocentare ja, är... hela vägen. Ja, det är inga 90-procentare direkt. Nej, det är inte. Gott. Nu kliver ni ett snäpp då, gubbar. Championship? Det är en serie jag tycker väldigt mycket om. Mm. Match nummer åtta, middlesbrough blackburn Den matchen tycker jag inte lika mycket om. Det var <laughs> <laughs> Den är rätt lurig faktiskt. Blackburn vann ju mot QPR nu i veckan med 2-1. Men det var en match som var helt jämn spelmässigt. När de vann mot Sheffield Wednesday borta med 5-0 så var det mycket tack vare att Sheffield Wednesday fick en utvisning tidigt. De har ju Bradley Deck skadad och han är ju lagets kanske viktigaste spelare. Sen har ju Adam Armstrong och Louis Holtby klivit fram, men eh, Black... Ja, de är ojämna Blackburn, det är väldigt svårt att veta vad man har dem tycker jag. Mm. Och det är även Middlesbrough, de var ju uppe, de hade ju en liten formtopp för ett tag sedan, men de har ju fallit tillbaka nu igen och har också mycket skadetruppen. Ja, stämmer. Så... Det är en väldigt svår match detta. Verkligen. Sen får man ju säga också att Middlesbrough har ju inte, de har ju inte förlorat på hemmaplan sedan i oktober. Nej, nej. Alltså... Uh... Det, jag, jag, jag är lite inne på att vi, ska, vi Nu har vi ju tagit tre spikar här. Att vi bara drar igenom den här matchen med, med en helgardering. Alla tecken går vidare. Slättan mm. bara. Jag tror ja, det är, vi, vi undrar oss en helgardering är. Vi gör det. Sen vet ja. man inte vad som händer på lördag. Det kan hända massa roliga grejer. Middelsbruk kanske... Eller... Ja, kanske går upp till 2.35 i odds och... Ja, då kanske man ändrar sig. Precis. Match nummer 9 då. Birmingham mot Nottingham. Ja. Nottingham tog en riktig skalp i... När var det? I tisdags. Borta mot Brentford. Vann med 1-0. Imponerande får man säga. Verkligen. Och eh, det gör också att laget Sherifferna ju är uppe på en tredje plats i tabellen. Det... Och det har blivit så jämnt också i toppen nu! Eh, Leeds i Spoonwich har ju vacklat på slutet. De hade ju en sån jätteklar ledning innan. De, de var ju nästan klara för Premier League kändes det som. Men nu är det alltså bara... Två poäng mellan Nottingham och West Bromwich. fyra poäng mellan Leeds och Nottingham. Så det är ju plötsligt superintressant här nu igen i, i, i Championship. Verkligen. Dock tror jag inte alls på Nottingham i den här matchen. Nej. <laughs> jag tycker Birmingham har ett jätteintressant lag. De ligger ju gott väl på den undre halvan. Men de har ju spelare som Kerem i han gamla där. Uh, och sen har de ju också 16-åriga supertalangen Jude Bellingham som uh, ryktas om att han är på väg till Manchester United. Han har gjort fyra mål på 25 matcher. Det är inte dåligt att 25 matcher i Championship som 16-åring. Absolut, och jag har ju under en längre tid vurmat för Birmingham. De har sett bra ut ett tag här nu. De har sett bra ut sen Bengan sa att de bara var för dåliga. <här> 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 Så, ja. Så uh, jag är också ett stort fan av uh, vänsterstrecken här till att börja med. Um, vi ska också komma ihåg, alltså en sån här liten klassiker är ju när man gjort en sån här riktig dunderinsats borta mot ett annat topplag då som som Nottling gjorde senast, att man ofta faktiskt går ner sig lite matchen efter. Det är som vi har refererat till tidigare i den här podden man, om man tittar på tennis. Nu är det lite annorlunda, det var, om, en, om, en skräll, om en om en lite sämre spelare slår en riktigt bra spelare då händer det väldigt ofta att han sen förlorar nästa match för att han har liksom... Han har liksom... Det tog så mycket energi den här, den här första matchen och blev så mycket pepp. Så det kan vara lite samma. Nu är ingen... Lite samma grej här nu att Nottingham kanske eh, inte ser på den här matchen. Man kanske inte går in med exakt samma inställning som man har gjort om man inte vunnit mot Brentford. Eh, ja, jag gillar krus framför framförallt här då. Ja, ja det, det är många som hoppar på Nottingham-tåget här nu med efter sju raka utan torsk. Det är 44 procent är mm. en sträcka till. Och de ja, men det är 287. så. Det är så. Mm. Eh, men Birmingham är faktiskt, de gör oftast bra, bra grejer hemma. Jag gillar också ettan mycket. Sen så man ju veta också att Birmingham har tagit en poäng fler än hela seriens sämsta hemmalag på hemmaplan då. Så det är ju också en ganska skakig etta, men jag tycker absolut att ettan är bättre än Tvåan, så att säga. Så, ett kryss eller spik, vad känner ni? Vi kör ett kryss. Vi kör ett kryss. Inte förlora matchen. Det borde de greja. Mm. Match nummer 10 då. Fulham mot Huddersfield. Ja! Här kommer en sån här gördig, gördig match som vi gillar. Ett uppsträckat Fulham. Med eh, tunga avbräck här. Mitrovic fortsatt skadad. Och vi har frågetecken, Mattias, på viktiga spelare också. Knockhart och Camara kam är ja. och, och sen också Tim Reem avstängd för han eh, drog på sig ett rött kort i fa kuppen mot Manchester City när de torskade med 4-0. Precis. Och det var deras senaste då. Och Huddersfield har ju fått in lite gubbar och såg eh, helt klart intressanta ut borta mot Hall i veckan där de avgjorde sent och vann med 2-1. De har fått in en av mina absoluta favoritspelare. Eh, jag har väl redan att de är själv lite som som Arsenal-supporter och Emil smith rowe har fått spela ganska mycket med Arsenals A-lag senaste åren. Superbra mittfältare. Han påminner lite om Aaron Ramsey tycker jag. Fast lite mm. bättre bollkänsla. Och han har kommit in då till Huddersfield på lån. Och han, är alltså som, han är som Ramsey fast lite bättre. Han är som, inte, inte just nu <laughs> för att Ramsey har lite bättre fysik och sådär. Lite bättre timing i löpningarna. Men ja. han har bättre känsla än Ramsey. Bättre passningsspelare. Mm. Nej men <laughs> är också ett... De slåss ju helt klart i olika ändar av tabellen här. Fulham har ju häng nu då på en topp tvåplats plats faktiskt, Fyra poäng upp. Medan Huddersfield framförallt vill, vill lämna det här bottenträsket. De är väl inte så, någon jätteprekär situation. De har sex poäng ner men, men man vill ju inte ens vara i närheten av det där. Och här känns det som en given helgardering. Huddersfield 10 procent. Mm. Uh, jäm, den här jämna jämnade Championship, då, då vill man gardera de här översträckade mm. storfavoriterna, helt Klar. klart. Mm. Fulham är alltså den mest översträckade just nu, de är hela 16% för mycket ja. sträckade sett till oddsen. Mm. Ja, och då har de ändå alla de här gubbarna borta liksom, så det, ja, det är intressant eh, skräll här. Ja, och det är också det en sån match som man verkligen kan hålla koll på line up sen för det är ju mycket möjligt att det här oddset på 1,65 kan sticka lite uppåt då med om det bekräftas att de där borta ja, mm. precis. ja precis. precis. Man vet What? ju aldrig, det kan ju bli lite sprutor och grejer på Mitrovic och så står han här på startelvan och så vinner de med 5-0. Det gäller att hålla <laughs> lite koll. Ja, det var skönt att du är hel i den. Ja. Vi hoppar vidare cool. då till match nummer 11 här då. Preston mot Swansea. Mm, Preston är ju hela seriens bästa hemmalag faktiskt. Uh, nu har de också hämtat in Scott Sinclair från uh, Celtic. Och i, när de besegrade Barnsley med 3-0 på bortaplan då, i deras senaste match gjorde också Barkhusen två mål. Hans första mål på för de 14 senaste matcherna. Så det är mycket som uh, går uppåt just nu för Preston. Men det gör också sträckningen på dem ser jag. <laughs> <laughs> de har ju tagit in Svontia och sin sida, tagit in här, vad heter han? Ryan uh, Brewster. Precis. Liverpool, gamla äh, lånat in honom. Precis. Så det är många kärnpryslag som förstärker här nu med lån från Premier League. Gubbar som inte riktigt får speltid i Premier League och tar chansen här nu att få lite matchning. Äh, Swansea har ju, de inledde ju varit ett riktigt starkt bortalag men sen på slutet har det gått knackigt utanför Wales. Mm. De inledde också också vara ett riktigt svensk lag och nu är det svensk svenskar kvar längre för Nordfält är ju i Turkiet och ja, Petersen har försvunnit. Och ja. Ja. Men eh, om den här sträckningen ska fortsätta, vad säger vi? Är det läge, ändå läge för en sån här riktigt klassisk åsnespik eller, eller är det garderingar, Mattias? Alltså, jag tror egentligen ganska mycket på presstormen alltså om ettan ska hålla på och sträckas runt 60% och tycker jag nästan att man får ta med alla tecken ändå. Mm. Alltså det blir lite för mycket, det är ju två, ändå två lag som det skiljer en poäng mellan i tabellen, ligger bredvid mm. andra tabellen. Så att Men, jag skulle och... nog föredra alla tecken. Då gör vi så, alla tecken. Vi börjar där. Mm. 12.96 här när vi sladdar vidare på... Hur mycket får det kosta? Ja, 3, vi kan 8, köra 3.88. Så egentligen ja, 8, 8. måste vi hitta en spik i någon av de här och så kanske en hel på två Ja, vi får se. Vi ja, får se vart vi landar. Vi kanske får ja. pussla lite. Vi hoppar i alla fall vidare till match nummer 12 här med... QPR mot Bristol City. Här Del. har vi en riktig följetong, Mattias. Den kan du få dra om QPRs skyttekung. Här har vi en väldigt intressant info. Du, du har alltså... Naki Wells, han har varit QPRs absolut bästa målskytt under säsongen, gjort 13 mål. Han har 14 bara varit, till och med kanske. Är det 14 var till och med? Ja. Han, mm. har, han har bara varit på lån från Burnley. Och den låneperioden är slut nu. Och istället håller han på att värvas och köpas in alltså av Bristol City. Han gör faktiskt, han gör faktiskt sin Medical med Bristol City idag, medicinundersökningen där. Och om allt går bra, då kan han till och med alltså debutera mot QPR nu på lördag. Så QPRs bästa målskytt kan spela mot QPR på lördag om, om det vill sig väl. Det är ju då, det är ju inte klart ens köpet än, så det finns ju mycket om och men här, men det är ändå någonting att ha i åtanke. Det är mycket sjukt. Ja. Men det, detta QPR, detta QPR, de, de fortsätter att blanda, hej friskt i prestationerna. Förlusten mot Blackburn senast. Men, sen, men när de spelade hemma i ligan senast, då blev det vinst mot Leeds. Mm. Så det är ju absolut ett lag som, som trots förlusten då av skyttekungen, så har de ju fina offensiv ändå. Juhill och, och allt de heter. Oj, så, det också. Precis, de har ju gubbar liksom att fylla på med. Sen som jag kanske säger, att i seger mot Leeds som var de totalt utspelade och Leeds missade en straff. Men, men i hemmamatchen innan dess så slår de Cardiff med 6-1 till exempel. Mm. De hade ju en period där de var bäst, bäst, mest formstarkast under 2020. Ja, de mötte de två walesiska lag idag, där Swansea och Cardiff gjorde 11 mål på. Mm. Det var en perfekt start. Precis. Bristol, Bristol City har ju lyckats skrapa ihop vinsterna, men kanske inte imponerat fullt ut spelmässigt. Nej, de har ju nu alltså, de har ju med 1-0 mot Reading, 1-0 mot Barnsley, 2-0 mot Wiggen, och i samtliga matcher har de varit det sämre laget rent spelmässigt. Mm. Sen så har det faktiskt en viss svensk eh, Sått för en fantastisk säsong, Niklas Eliasson, eh, som både satt för assist och mål i avgörande situationer nu mot slutet. Han har väl en jädra massa poäng den här säsongen, har han inte det? Jo, jag tror han har, eh, han har i alla fall tvåsiffrigt med assist, jag vet inte exakt hur många det är, om det är 12 eller 13. Men han har tvåsiffrigt med assist och så har han en del mål också, så att... Eh... Där ligger Lingard i lä. Det, <laughs> där ligger Lingard i lä, ja. <laughs> Han spelar lite i skymundan, för här i Sverige så hör man inte så mycket om Eliasson. Han borde ju vara på gränsen till lite landslagsaktuell ibland tycker jag, men tycker jag tycker aldrig han är med i de diskussionerna. Nej, det är väl i och för sig på yttrarna har vi ganska bra ställt. det är det ju Kulusevski och Sema är på väg in också, så att... Jo, men... De för det. Vad fan? Sen? Och så kommer jag tror Viktor jag, Claesson då. Jo. Ja, okej okay då. Men någon gång kan man få med diskussionerna ändå. Ja, går, de till, går de upp till Premier League och han presterar det med så. Mm. Eh, men honey, jag tänker lite att QPR kan vara en eh, intressant spik här. Ja, det beror lite på vad som händer med Nacka är mm. eh, Otroligt svår match tycker jag. Mm. Ja. Det beräknas väl bli en, en mål, ganska målrik historia med tanke på att överst står det 1,63 där så vill yeah. man gardera sig så kanske det kan vara lite intressant med en dybban en gubbe. Ja, ja, men vi har inte haft någon gubbe innan idag och eh, gubben är väl den man vill ha. Men om, jag gillar också i sådana här målrika matcher när det sällan blir kryss och bara välja sida. Man bara ja. kör på ett lag det man tror mest på. Ja. och... Eh, Eh, vi måste ju också spika, falla ner. <laughs> vi, ja. vi, har, vi har ju tyvärr inte oändliga resurser här att spela för. Eh, och vi spelar ju alltid lagom. Och då känns det som att... Om man ska välja sida här så väljer man QPR före Bristol City menar jag. Ja, jag håller nog med där faktiskt. Just på Loftus Road så kan de slå till med riktiga Riktiga fina insatser. QPR, det, det, enda, enda, det vi skulle kunna göra nu för att få ihop det här systemet det är i så fall att spika Liverpool och köra gubbe här. Det är antingen eller. Eh, om man vill gå för eh, de riktigt stora pengarna eller bara de stora pengarna. Det är det, det valet du måste göra nu gubbar. Riktigt stora pengar är roligare än stora pengar. Ja, men då spikar vi QPR. <laughs> ja, det <är> yes. <laughs> vad, vad sa du, Bengan? QPR är en bra spik? Ja, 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 ja då kör vi på det. <laughs> <laughs> ah. Ja, det är bra. Match nummer 13 då. Chef Wednesday mot Millwall. Yes. Ja, det, det har ju Chef Wednesday tappat konceptet totalt sedan Steven Fletcher blev skadad. Han, var, han är ju deras bästa målskytt och efter att han blev skadad så har det gått riktigt dåligt för ugglorna från stålstaden. Mm. De har faktiskt förlorat fem av sina sex senaste i ligan. Innan dess så var de ju uppe på playoff här. så att de har gått kallt. Och nu blev det ju förlust borta mot Wiggen också då i tisdags. Trots ledning med 1-0 så tappar de alltså och förlorar det där också. Mm. Det, det. Och Millwall. Nu, de ledde ju borta mot Leeds med 2-0 och förlorade slutet med 3-2. i andra halvlek där, men de har ju sett det riktigt bra ut på slutet. Verkligen, verkligen. Det är eh, Millwall är ett lag som är lite i skymundan så för att de har inte så många profiler i laget. Nej. Men de de är väldigt svåra att besegra. Ja, riktiga krigare. Det är lite så här Arsens motsats. De är liksom <laughs> <så> här. <laughs> Arsens har en del profiler <laughs> men de är väldigt enkla att besegra. <laughs> ja, fy fan. Ja. Men jag Nej, fick men... de mig, de mig deprimerad på en torsdag också? <laughs> <laughs> men ska... Men, för här nu är Milboll sträckad 20%. 20%. Äh, sheffield det kommer väl antagligen bli något översträckade. Känns som en... Helgardering och det var lite det vi planerade för också när vi spikade upp så Precis. Så vi drar väl på alla tecken här i denna Luriga match nummer 13 Det låter som en bra idé mm. Kommer vi det upp i jag. den magiska summan 3888 8, 8 Som ja. planerat Ja! Och vilken kupong gubbar! Vi har alltså tre superintressanta spikar i Norwich, Watford och Brighton ha? Ja, mm, vackert Mycket vackert Det här ska bli jävligt kul att följa helgen det ska det verkligen bli. Eh, ska vi sammanfatta? Ska, ska vi låta våran gästexpert Mattias Liss eh, dra sina bästa drag på den här kupongen? Eh, det låter som en bra idé. Jag måste säga att det draget jag gillar allra mest av alla drag, det är Huddersfield. 10 just nu. Mot ett fullham som kanske förmodligen saknar sin bästa målskytt, Mitrovic, och även en ordinarie mittback i Tim Ream. Då, och Huddersfield som kan så mycket mer än de visat hittills. Och då som vann mot Hull senast med 2-1. Så borta där på Craven Cottage tycker jag är ett måste att plocka med. Mm. Timman? Ja, jag måste nog gå hårt på, på Brighton här. Ja... Gör det kanske, kanske det misstaget som du har gjort de om tidigare omgångarna här men det känns som att nu är det fan dags för Brighton här och till 24% är det ju en, det är en riktigt smarrig spik alltså. Riktigt, riktigt smarrig spik. Mm. Då fortsätter jag med smarriga spikar här och eh, tar Norwich som har presterat mycket bra i många gånger eh, senaste månaden, månaderna, veckorna. Och möter ett Newcastle som ska komma ner på jorden. Ehm, tvåa under 20%. Den är vacker. Bomb. Sen måste jag också få flika in på match två där också. Att vi kliver United. Den känns riktigt bra, gör de faktiskt. Ja, men. Det är kul det att du känner så. Det är kul ja. att du känner så, Timman. De möttes ju faktiskt här i Old, eller på Old Trafford i FA-cupen ganska nyligen. De vann ju United med 1-0. Men det behöver vi inte prata högt om nu. Den matchen är glömd så länge. Den, den, ja, ja, är, den är glömd. Jag tror det krysser kryss i de två tidigare mötena, så vi, vi får referera till dem istället. Ja, <laughs> <precis>. <laughs> ja men fint. Och, och glöm inte följa streamen på lördag. Då får ni de sista heta tipsen där vi man följer eh, elvorna, oddsen, eh, de senaste nyheterna. Så mm. det kan vara ett mycket, mycket fint komplement till den här podden. Ja, och det blir väl extra viktigt i och med transferfönstret och allting här nu till den här mm. helgen. Ta ja, absolut. Noggrann med det. Ja, så, ja, lycka till allihop! 13 miljoner! Inga 64 rader nu, inga 32 rader. De, de 3, ska inte ha en 8, chans. 8. 8, 8. Den raden stå? är perfekt, lagom storlek. Ja, det ja. kör vi på. <laughs> Bra! Ja, ses nästa vecka. Ja, ha det gott! hej då.